Berätta, hur började det för dig? Oj, det är egentligen en lång historia, men jag är en för detta gymnast och där är det mycket träning och det gick väldigt bra för mig i början. Började som 3-4-åring och sen var det mycket träning där. Och i det så fick jag ju mycket bekräftelse. Och sen var det mycket annat i mitt liv som hände som gjorde att träningen var min räddning egentligen. Så att precis det du säger här med att det dämpade min ångest, det... Så fort gick det. Så att, sen slutade jag med gymnastiken. Jag var med om en olycka där och fick lägga ner så mycket träning som jag ville. Och då var det dans och fotboll och kombinerade det. Och sen var det ju egen träning. Så att det här bara spann på liksom hela tiden. Men hur mycket tränade du då? Som gymnast tränade jag ungefär 6 gånger i veckan. Och den sjunde så tränade jag själv. Och där är det ju mycket träning. Alltså det är 3 timmars pass. Plus att man gärna gör lite hemma. Man gör på morgonen. Så att, så fort jag hade en lucka. Tränade jag. Hur många timmar per dag tränade du när det var som värst? Som värst? Oj, där var även min vardag var träning. Att springa upp och ner i en tvättstuga var träning. Att springa och handla var träning. Så att jag såg till liksom att aldrig städa var träning. Att dra dammsugan extra hårt gjorde mig svettig. Det tyckte jag om. Aha. Så att jag kan nog inte liksom sammanfatta. Att, utan jag såg till att i stort sett, jag var så himla trött så jag dumpade i säng. Och sen var det bara ding, upp igen. Och då hade man klockan tidigt. Ut och powerwalka, springa. Det... När förstod du att det här var ett problem då? Det förstod jag väl egentligen. Jag fick problem i ryggen. Då var jag 16 och då behövde jag akupunktur, tyckte min sjukgymnast. Men hon hade ju absolut ingenstans att sätta nålarna. Så då pratade hon med mig om anorexi först. Jag hade aldrig riktigt hört talas om det på det sättet. Så att, då kom jag till en läkare. Som också kunde konstatera depression och anorexi. Sen fortgick det här. Man blir rätt manipulativ och vet precis vad man ska säga. Ja, visst, det är klart. Ja, så det fortgick fram till 18-19 års ålder. Och där någonstans så tog det stopp med... Jag hade ingen menstruation till exempel. Och det hade varit borta i 3 år. Så att, då började läkarna dra öronen åt sig och förstå att det här är någonting annat än bara anorexi. Och sen år 2000 då fick jag diagnosen ska man väl säga då, men det var en läkare som sa du har ortorexi också. Anders